Jag säger hjärtligt välkomna! Sparpodden, ännu ett avsnitt. Idag gästas jag av Stefan Telenius. Välkommen hit! Tack så mycket! Du är försäkringsspecialist, pensionsspecialist på Konsumenternas Försäkringsbyrå. Där har vi titeln. Men det de flesta känner igen dig som är ju kanske som aktiebloggaren Z2036. Uh, ja, det är väl lite blandad publik där, men, men ja. det... är... Eller du kanske har en jättestor crowd som känner till dig som Nej, specialister. Jag, jag tror definitivt aktie-twittrandet exempelvis ja. uppskattas mer än mina pensions men, men Nej, Det, det jag vet jag inte om det uppskattas mer, men det kanske är fler som känner till. Vi kommer att återkomma lite till dels konsumenternas och, och vi ska prata en hel del både pensionstips men även lite spartips. Men vi ska prata en hel del aktier och aktiestrategier. Det är det jag gillar med dig. Du är en sån som har en mängd olika strategier och du är väldigt givmild med att dela med dig av både grundtankarna med strategierna och vilka typer av investeringar och uppföljningar. Många av dina strategier kan man ju följa på Sharewill dessutom. Ja, i princip. Jo, alla, alla strategier ja. går att följa där. Och anledningen till att jag, att jag delar med mig av strategierna är ju för att få feedback på, på det hela så att säga. Så, så att det, det blir ju ömsesidigt på något sätt. Och, och Hur känner du att den feedbacken funkar? då? Får du in en feedback? Känner du att folk ifrågasätter och liksom vässar det dig som investerare? Ja, men det tycker jag. I, i början så, så var jag ju väldigt mycket utdelningsinriktad. Mm. Men, men där har jag ju breddat mig med tiden. Med, med, ja, delvis på grund av vettig input från, från läsare och annat. Ja. Och, och vad var det för typ av input som gjorde att du inte liksom bara ville köra utdelning? Nej, men det, det är ju, ja, Om man ska få en vettig totalavkastning ja. på, på längre sikt så tror jag inte äh, äh, exempelvis hög direktavkastning är, är kanske den bästa strategin att nå det. Så att säga. Utan ja. Den har ju andra egenskaper som är tilltalande. Men, men, Annars är det väl tillväxt på, på längre sikt som, Exakt. som jag tror gäller. Och, och det är ju, du har ju båda typerna av strategier. Vi ska komma in på dem. Men jag, så här, jag känner samma också. Uh, att det, det gynnar att diskutera investeringar. Man får lite input på... Och man får lite olika perspektiv som man själv inte har tänkt på. Mm. Sen, jag, jag personligen är ju en otroligt tråkig. Jag kör ju bara investmentbolag och det är många som säger till mig att det bara är tråkigt. Men... Men där bryr jag mig inte, utan jag gillar dem. Så att jag, jag, då, då kör jag bara. Mm. Men uh, jag, jag tror också på den där feedback mm. Men på tal om att man då kan följa, vet du på rak arm vilken som går bäst av dina strategier? Eller vilken upplever du i alla fall presterar bäst? Ja, men Det, det är en portfölj som heter Global Future så, som handlar om framtidens vinnare, förhoppningsvis. Då. Ah, okay. och, och det är definitivt tillväxtorienterat. Ja. då. Så, så den, den har presterat klart bäst sedan jag började med den strategin. Ja. Och av namnet då, så som du har döpt en Global Future, du är det globala bolag. Ja. Och hur många pratar vi i den portföljen? Det är väl runt ja, 34 är det i dagsläget. Ja. Då. Så, så att den, är, den, den är väl väl diversifierad, men inte överdrivet äh, diversifierad. Men 34, ja, men det är ju en ganska liksom lagom hanterlig siffra. På tal om diversifiering, men det är ju 34 och sen är det en av 6-7 olika strategier. Känner du inte någonstans att totala innehavet måste ju uppgå till 100 eller flera hundra i det här jo. laget? Jo, totalt sett så har jag 118 innehav. Okay. Om man slår ut det på, på alla portföljerna. Då. Så att det, det kan ju många uppleva som en extrem diversifiering. Mm. Men å andra sidan så finns det 40 000 aktier att välja mellan på hela världs eller de noterade börserna världen över. Ja. Så det är en bråkdel av dem. Köper du en global indexfond så handlar det om cirka 1500 bolag. Yes. Så det är fortfarande en bråkdel av dem. Men givetvis så är det ju svårt att ha väldigt detaljerad koll på alla 118. Ja. Men jag upplever ändå att jag kan ha tillräckligt koll och följa lite nyhetsflöden och, mm. och göra lite små justeringar om vartannat. Och Det ingår säkert i dina olika strategier med vilken frekvens du uppdaterar och utvärderar innehaven. För inte har du daglig kontroll på alla de där 118? Eller? Eh, nej, jag går nej. inte igenom alla 118 nej. varje dag. Utan <laughs> det, det är, är så alltså kanske jag tittar på, på extrema rörelser och om det, dagens vinnare och, och Är det något innehav som är ner minus 15 procent så, så kikar man vad det beror på ja. och, och gör en Utvärdering av det och sen bevaka kvartalsrapporter och, och ja, nyhetshändelser och så där via prenumerationer premuration, via på bolagens hemsidor. Och ja, just det. Så att det är ett ständigt flöde in med information som jag utvärderar. Men, men det, jag går inte på djupet på alla 118 innehav Nej. varje dag. Men, men hur mycket skulle du uppskatta då att du lägger i tid? på alla dina strategier och liksom aktieplaceringar totalt. I själva utvärderingen. Sen är det, både du och jag Vi, här, vi läser mycket i sociala medier och interagerar. Mm. Det är en massa sånt som också tar tid. Men jag tänker handfast analys-utvärderingstid. Har du någon känsla för hur mycket är du... Ja, det är, per, på ett enskilt innehav så är det inte så där jättemycket. Det är ju några timmar skulle jag vilja säga i snitt. Men, men ibland så, så kan jag köpa på, på magkänsla ja. med, med kortare analys än så. Då. Men, och ibland kanske ett innehav att jag bevakar under längre tid och totalt sett har lagt många timmar innan jag tar in det i, i någon portfölj. Så, så att det varierar. men mm. uh, ja, det, det är nog mindre än de flesta som har koncentrerade portföljer. De lägger säkert betydligt mer tid per innehav. Igen ja vad jag gör, givetvis. Det får man nog anta om de <laughs> har sex, sju stycken. Precis. Ja, men jag är lite liknande. Nu uppgår ju kanske min totala antal aktier till någonstans 15-17 olika. Så det är mer hanterbar summa. Men, men det varierar ju också hur mycket. Ibland händer det mer saker kring innehaven. Då behöver mm. man ta mer ställning. Mm. Är det en mer orolig marknad, ja, men då blir jag lite mer liksom utvärderande. Vad är det som händer? Vad behöver jag göra? Vill jag mm. köpa lite mer eller sådär. Men jag tänker när du har den breda diversifieringen, då blir inte de här liksom, kortsiktiga rörelserna påverkar kanske inte sådär jättemycket. För att det liksom Nej, precis. Det, det, är ju, det blir ju både på uppsidan och nedsidan att ett enskilt innehav inte påverkar lika mycket. Så, så att om något bolag kommer in väldigt dåligt så, så påverkar inte det så mycket på totalen och, och om också om man får en kursraket. Ja. Så, så, så att, men men det, det, det medför en god nattsömn ändå tycker jag. Att man ja. vet att portföljen. Äh, Viktigt. Ja, inte, inte rör sig så mycket på, på det enskilda eh, bolaget. Då. Så, sen finns det ju marknadsrisker och, och liknande så, som man mm. har i, i breda fonder och sådär Givetvis i de här portföljerna också. Men... Men, men Global Future då? Vad är det för typ av bolag man kan hitta i den portföljen? Ja, det, det är ju som sagt globalt. Så att mitt Tillväxtorienterade? Ja, precis. Mitt största innehav är en indisk bank som heter HDFC ja. som har väldigt fin tillväxt mm. och strukturell tillväxt då, i och med att Indien är en, ja, en omogen bankmarknad på något sätt. Så att det är ju ett rent Tillväxt. Indien generellt sett känns som en väldigt spännande marknad. Många eh, liksom förespråkare talar om att Indien befinner sig där Kina var för 20 år sedan. Mm. Och, och, sådär. och Man börjar ju kartlägga, jag vet också att man håller på och hjälper till för att registrera individer eh, så att de också kan komma in i banksystemet. Mm. För att det i sin tur kommer ju hjälpa dem dels att kunna avancera i ekonomin. Mm. Och Då kan jag förstå att en bank i det liksom strukturella tillväxtsegmentet där de befinner sig just nu måste vara ganska spännande? Ja, till skillnad från en svensk bank då, så, så är ju Marknaden. exempelvis lånetillväxten handlar om att antal låntagare ökar. Mm. Snarare än I Sverige kanske det mer handlar om att lånevolymen per låntagare ökar. Så, ja. så att på, något, på något sätt så, så blir det kanske en bättre riskspridning på det sättet. Ja. Då. Men hur, hur resonerar du kring tillväxtaktier och förhoppningsaktier? Är det viktigt att det är eh, vinster alla lägen eller är det fortfarande, kan de vara drivna men ha en god intäkt så att de kan slå över till vinstdrivet? Mm, alltså, huvudregel så, så vill jag nog ha en, en vinst. Ja. Men jag har några undantag där man ser att, att bolaget eh, prioriterar tillväxt mm. och, och kanske inte gör vinst på sista raden, men om de skulle ställa om så, så skulle det nog bli vinst i alla fall. Då. Men, men till procent så, så handlar det om vinst ja. eh, drivande bolag. Då. Och är det viktigt med den här organiska strukturella tillväxten? Eller kan det vara bolag som också är duktiga på att köpa upp, duktiga på att hitta andra typer av vinst eller andra typer av tillväxt? Mm, nej, det är nog huvudsakligen huvudsak organisk ja. tillväxt eller, eller strukturell så ja. att säga, så, i botten. Då, så, det, Just rena såna här compounders som mm. köper upp andra bolag har jag inte riktigt Nej. kikat på i någon större utsträckning. Men det finns ju några sådana inslag också. Just det. Men hur upplever du en, den här portföljen som har gått bäst? Är den också mer volatil? Av naturliga skäl brukar ju ofta tillväxtbolagen bli lite mer mm. volatila. Ja, men det är förvånansvärt ja. normal volatilitet skulle jag säga. Den rör sig ungefär som världsindex ja. runt 15 procent i, i volatilitet. Så, så att det, och det kanske är delvis för att mm. bolagen är utspridda ö, över hela världen och att det ändå är 30 plus. Så, så att Då blir det ju ganska fondliknande mm. egenskaper. Men, men sen går det inte att sticka under stor med att, att äh, Relativ värderingen i portföljen är väldigt hög. Jag tror... P, ja, det är, aggregerade p talet är 34 i portföljen. Ja. Så, så att det finns ju helt klart äh, värderingsrisker i den här portföljen det... så, som inte har spelat ut. Men det är samtidigt nätid. orimligt högt. Alltså så här, det skulle kunna vara väldigt mycket mer. Det skulle kunna vara techbolags höga p tal Ja, jag har ju sådana bolag i portföljen. Ja, men, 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 men aggregerat så, så blir det runt 34. Ja. Då. Men och, och hur resonerar du där? då? Man betalar för den tillväxten så att det, det kostar lite mer att få den typen av tillväxt. Ja, är det bolag som är på något sätt sannolika vinnare i sitt segment och de har en väldigt hög tillväxt, mm. mycket återkommande intäkter, stabila intäkter, då, då är jag beredd att betala en, betydligt, eller en ganska hög prislapp ändå. Ja. För då, förr eller senare så, så kommer de nog ja, stiga i alla fall ja. så att säga, så länge, så länge de har den här strukturella tillväxten framför sig också. Och är, då blir det naturligt i en sån här bred portfölj, nu är det bara förvisso 30, men det är 30 av 118, hur är det, liksom, det är ganska breda tillväxtpenslar, tänker jag. Det är inte så här till nästa år har de fått till det här, utan de måste ha den här ganska långsiktiga tillväxttrenden med sig. Ja, och den är ju svår att bedöma, mm. men man kan ju titta i alla fall ett, två år och det sannolikheten ja. för att de fortsätter växa. Och Sen får man ju utvärdera ja. varje kvartalsrapport. Jag har det blivit någon game changer här i affärsmodellen mm. eller någon liknande och, och ta beslut utifrån det. Då. Ja. Och, och Hur balanserar du upp de andra strategierna sen? För jag vet att utdelning är ju också en viktig nyckel i eller några av dina strategier. Mm. Du har två stycken utdelningsstrategier, en som är obelånad och en som är belånad. Precis. Och Vad är tanken där? Ja, om vi tar den belånade utdelningsportföljen. då. Så, mm. så då där, är ju, där siktar jag på lite högre direktavkastning. Den utdelningen ska ändå vara hållbar, det vill ja. säga inte orimliga utdelningsandelar. Så att utsikterna för sänkning ska vara låga, så att säga, eller mm. snarare tvärtom, att det ska vara lite utsikter för höjning också. Men, men där, där tänker jag då att, att det blir någon sorts... I, I och med att om man belånar den och har en rimlig belåningsgrad så, så får man ju en rimlig låneränta och, och då kan man köpa direktavkastning för, för så där man får en spread. Just det. Så länge utdelningen är högre än räntan du betalar, allt annat lika, borde du gå plus på det? Ja, över tiden, ja. tänker jag. då ja, Minus alla bolagsrisker och allt som, och annat som finns. Då. och Därav att den portföljen är ju väl diversifierad också. Då. Ja. Det är, ju, eh, är 48 bolag, okay. globalt ja, det... sett. också, ja. ja Det är en väl men Vad är rimlig belåning, då, tycker du? Uh, ja, det, det finns en amerikansk studie så, som jag inte kan <går> citera här och nu, då, men, men, <går> vet, men, men där de har gjort backtest på lämpliga belåningsgrader på amerikanska börsen mm. och, och där de kom fram till att 17 procents belåning var, var någon sån här gyllene snitt. Ah, okay. uh, där, där det gav en överavkastning, men över längre tid då. Ja. Och det motsvarar en hävstång på 20 procent. Det. Ja, men men det, det kan nog många uppleva som en rätt offensiv belåning och, och det är det väl i, i någon mening också. Det, det kan ju göra riktigt ont under branta nedgångar. Så, så, så det jag gör är att jag balanserar ju den här belåningen hela tiden. Då. Ja. Och I och med att det är den här portföljen som jag månadssparar i så, så kommer det in fräscha pengar varje månad som jag kan balansera med. Samtidigt som det kommer in ett gäng utdelningar mm. varje vecka också. Så, så att kassan fylls ju på hela tiden och, och det gör jag att jag kan om, om nu portföljen sjunker i värde så, så låter jag pengarna vara på kassan och då blir nettoskulden... Minskar i succé. Ja, precis. Så att jag balanserar kring de här uh, ungefär 17 procents hela tiden. Och det är så frekvent att det kommer lite varje vecka? Ja. det här laget. Ja, I, i och med att det är uh, 47 in av är ja. det väl då? Och det, det vet jag ju också är en lite rolig grej. Mm. Det är många som efterliknar det där för att man gillar den här känslan av att det bara liksom tickar in pengar. Mm. Går du igång på det fortfarande? Känner du att det är lite nice när det plingar till och nu har fått ytterligare lite utdelning? Jo, ja, men det, det måste man ju säga. <laughs> <Ja>. <laughs> man, man, kan ju, man skulle kunna tro att jag blir avtrubbad av det där, men, men det är ju verkligen en, en gamification-del ja. i en investeringsstrategi, att man får feedback på att man tar del av, av bolagens vinster eller kassaflöde på något sätt. Det är svårt att förklara logiskt, för det är precis lika mycket vinst om du har fått ett ökat värde genom kursuppgång, mm. men det känns så mycket bättre med en utdelning. Det är på något sätt du har realiserat den, den ja. pengar, mm. du kan ta ut den. Men kan du förvisso med aktier också, du kan ju bara sälja av. Ja, men, men det är ju ändå ett större steg tycker ja. jag. Plus att det är ju förknippat med en del kostnader också. Ja. Även, även om utdelningen, de globala utdelningarna har ju en liten valutakostnad. Samtidigt så återinvesterar man ju som regel utdelningen så då blir det en kostnad för den också. Då. Men eh, ja. totalt sett om man, in, om man behåller sina innehav över längre tid så, så är det en ganska kostnadseffektiv strategi också. Mm. Det, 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 den slår ju fonder på sikt när, när det gäller kostnader tror jag. Och framförallt eh, avkastningsmässigt också om du har en liten men sund belåning så bör du kunna jacka upp den. Ja, det, det, det borde göra rent matematiskt i alla fall. Men, ja. men det finns ju inga garantier för, för att det, det kommer aldrig. funka framöver. Men det du pratar om då är 20 procent belåning. Så att, har du ett ja, ja, 17, 17%. Ja, det, det... Men, men portföljen heter ju 1,2. Ja, och det där är en varning, ett vanligt missförstånd eller okay. missuppfattning tror jag med folk när de pratar belåning. Ja. Eh, ni eh, nätmäklare pratar procent, ja. men, men det som verkligen spelar roll är vilken hävstång det är. För det är den som påverkar resultatet. Ja. Och där är det ju då matematiskt så 20 procents hävstång, som mm. äh, namnet antyder, 1,2 leverage. Det motsvarar ju då 17 procents belåning. Precis som att då, om du har 50 procents belåning så har du mm. en hävstång på 2. Säga, du, får, du får en ah, utveckling gånger två på eget okay. kapital. Så, så att, och, och Där har väl jag kanske uttryckt att, att det där bör man ju kanske presentera på, på men, ett mer pedagogiskt sätt. Men, men, men varför, Det är viktigt att ha med sig det i alla fall. Ab absolut, absolut. Men varför upplever du att det är det viktigaste? Hävstången? Ja. Jo, för det är den som slår på resultatet. Exakt. Men jag upplever ju samtidigt... Ja, den andra ska man också ha koll på. Ja. Med belåningsgrader och så vidare. Så, så att, Uh, ja, Det kanske är fel att säga att, att den är absolut viktigast, men, men båda måste man ha koll på. Ja, men det kan jag tycka. Ja. Kan jag tycka. För den du pratar om är ju, liksom, din avkastning den slår på resultatet så sett. Ja. Sen är ju uh, att kolla vilken belåningsgrad man har, har att göra med liksom, vilken risk, kanske. Ja precis. För, för, för vad risk... händer om det går över? Precis. Om du är överbelånad? Ja, för, för den största risken med, med belåningsstrategier är ju om man uh, Uh, går över de här tillåtna belåningsgraderna ja. när det blir tvångsförsäljningar och sånt. Ja. Uh, den... Oftast beroende på vad man har för innehav så kanske den gränsen går vid typ 60 procents belåning eller 70 och i vissa fall ännu högre. Så, så att det, det gäller ju att ha koll på den gränsen och vilken marginal man har. Ja. Så, så att absolut, det är viktigt också. Men det var en bra, bra medskick i alla fall. Jag, jag, jag ska tänka mer på det framöver. Men vad är skillnaden på den här utdelningsportföljen som har en belåning versus den som inte har det? Uh, ja, den, den med belåning är ju fokuserad på, på mer Uh, lite mer stabila, uh, höga utdelningar kan man väl säga. Just Högre direktavkastning. Kanske inte lika uh, stor tillväxtpotential. Så det är lite mer mogna bolag man, man hittar i den portföljen. Ja, och den heter Global Dividend 1.2 Precis. XL. Precis. Uh, och Den andra heter Global Dividend Growth. Precis och där är inriktningen mera då mot tillväxt mm. återigen. Men, men det, ändå finns det ett litet hygienkrav att det ska finnas en liten utdelning i botten. Då. Just det. Och är det ambitionen då att försöka hitta bolag som har en stigande utdelning successivt också? Ja, ja egentligen det, handlar det... strukturellt? Ja, ja, det, ja, precis. Det handlar väl mera om en förväntad vinsttillväxt över okay, tiden. Ja. Om ett, jag kan ta in ett bolag som bibehåller sin utdelningsnivå hela tiden, men som kanske väljer att använda uh, ja, stigande vinster till andra saker. Ja. Så, så att det, det är inget krav på att utdelningen ska höjas över tiden Men, men typiskt sett så är det väl bolag som har de egenskaperna. Okej, okay. ja, men den är intressant. Och hur bred är den portföljen uppåt, ungefär? Ja, den var väldigt bred ett tag här när, när jag startade den. I och med att det är min största portfölj i pengar mätt. Så att ja. säga. Det, det är en gammal tjänstepension. Då från tidigare arbetsgivare och ja, då, då investerade jag väldigt brett från början och hade väl upp till 80 bolag ett tag. Där. Ja. Men, men det, där har jag väl insett att då, då är det snudd på att man kan välja en fond istället sannolikt. Så, så att nu har jag bantat ner den till 57 och jag kommer väl fortsätta banta ner den till 50 kanske. Men, men ja det, det men eh, och, och när du tänker sådär, du resonerar kring att du har lika väl kunnat vara en fond. Jag, jag får känslan av att du är väldigt styrd av, liksom, eh, såhär, eh, vad ska man säga, rapporter och eh, analysunderlag. Du vill gärna testa, du vill mm. gärna liksom, ha bevisat, 17 procent är en bra belåning. Hur mycket är sådana studier du går på, versus hur mycket är magkänsla? Det här är min investerar intuition när jag, när jag bygger mm. en strategi. Nej, men det, det är nog mycket magkänsla. Ja, det, är under. Ja, det, det är det. Belåning, eller ja, den där studien med belåning kände jag inte till när jag startade belåningen. Okay. Jag startade belåningen på magkänsla <laughs> och sen hade jag tur och hitta en studie som stödde ja. strategin. Då. Men, men så det är mycket magkänsla. Är det är härligt Fast. när livet hjälper en så Ja. Ja, men, eller magkänsla, intuition är det ju. Alltså, så du har ju lärt dig successivt med åren. Ja, precis. och Sen kan man säga om mina globala strategier också att, att jag... Förutom att man tittar på enskilda bolag mm. så, så tittar jag även lite uppifrån top-down perspektivet också. Jag tittar vilka regioner tror jag på sikt kommer växa och vilka sektorer ja. känns vettiga och liknande. Plus, ja, så, så att det blir någon sorts... Uh, aktivt besluten då, ja. hur jag ska allokera rent globalt sett också jämfört med en global fond. För, för att jag benchmarkar mig mot globalfonder. Okay. Äh. Men då måste jag också fråga, vilka sektorer tror du mer på framöver? Vilka områden geografiskt sett kanske? Och... Mm, och... Det är framförallt geografiska områden ja. och då är det, det är väl Emerging Markets i, i, ja. i, i, i synnerhet och äh, Asien exempelvis. Ja, äh, ja. Väldigt mycket Asien-orienterat eller är det resten av världen, liksom Afrika? Som de... Ja, Afrika är lite svårare att hitta enskilda bolag, men, men i den mån jag hittar sådana som man kan köpa där så, så försöker jag ju plocka in det. Så, så är det är inte så mycket Afrika, men, men övervikt Asien definitivt. Okay. Och Hur mycket, om du vet, hur mycket har du i svensk, svenska innehav eller svensk exponering versus icke svenskt? Totalt sett så har jag väl ungefär 10 Sverige. Ah, okej. Okay. Det är rätt och. lite i... Ja, det beror på, Eller, det beror på, det beror på, på sammanhanget. Ja. En globalfond har ju 1 procent Sverige ja. exponering. Så att det är här är gånger 10, en global globalfond. Ja. Så, så men genomsnitt... men, men äh, mot genomsnittsspararen äh, så... Så, så är det ju väldigt undervikt. Då. Ja. Men, och hur resonerar du där då? Så här, jag fattar också att det finns ju mer tillväxt kanske i andra geografier än Sverige. Sen är Sverige ett bra land med god tillväxtmöjlighet också, men, men ett Indien är någonting helt annat. Mm. Men samtidigt så resonerar jag. Vi lever här, vi har våra kronor. Visst, den faller i värde, men du blir ju relativt lika fattig som alla andra svenskar, så gör inte så där jättemycket. Uh, skulle den stiga så blir du relativt lika rik som alla andra. Du mm. ska ändå ta ut dina pengar i sexen. I, i, i form av liksom, pensionsutbetalningar, förmodligen. Mm -hmm. Känner du inte någonstans att du är lite undervikt mot Sverige? Eller uh, är det ett... nej, snarare tvärtom skulle du jag säga. Det det. Ja, ja. För att jag har ju min anställning i kronor i Sverige ja. som är mitt största kassaflöde. Än så länge i alla fall. Och sen har jag ju en bostad som jag äger i, till stor del, eller ja, till hälften åtminstone, i Sverige ja. som är en väsentlig del av, av totala ekonomin. Så, så att då tycker jag det är rimligt att, att man diversifierar den delen då med, med globala investeringar. Plus att eh, har man hela eh, det globala sortimentet att välja mellan på bolag så tror jag man kan eh, prestera relativt väl över tiden också. Valutaeffekten sidosatt så är den någonstans underliggande avkastningspotentialen eventuellt högre utanför Sverige? Ja, och sen, sen kan man ju ställa sig frågan då, vad man tror på kronan på sikt. Så att säga. Kommer den stärkas? <laughs> och Det finns ju mycket som talar just nu att, att kronan kanske inte ha, kommer ha en jättestark utveckling. Även om det, det är jättesvårt att veta. Men, men skulle min syn på kronan ändras, då, då kommer jag säkert allokera upp mm. mera svenska bolag. Ja, jag förstår. Ja, men det är intressant att höra hur du resonerar. Uh, och Egentligen, diversifiering är ju bra. Det är ju hela poängen. Det är ju en av de absolut viktigaste grundstenarna. Mm. Sen, sen har du tagit det till en helt annan nivå, uppenbarligen, med 118 bolag. Ja, men, men ponera att jag hade valt en global indexfond istället. Då hade jag ju haft större... Ja, då hade du haft ännu mindre SEK. Ja, precis. Ja. Och, och Det är ju ändå stalltipset hos många aktörer att man ska välja i exempelvis sitt pensionssparande. Ja, en global indexfond. Ja. Men, men jag tycker samtidigt att man ska nog inte glömma bort Sverige helt och hållet heller. I och med att som sagt, vi lever här, vi kommer ja. förmodligen leva här en tid framöver. Mm. Mm. Um, ja, nej, vill man inte ha någon valutaexponering då, då, då är det ju SEK som gäller. Men, men det, jag tror det kan vara rimligt att ha en, en diversifierad syn även på, på valutorna. Ja. Jättebra. Mm. Och Det här är då tillväxtbolag med en utdelningsknorr. Yes. Och sen har du även lite småbolag? Ja, det, det är en liten, liten portfölj. Ja. Så som jag, Man kan väl säga att den är lite, fungerar som dels en bevakningsportfölj och, och även lite så här farmarportfölj också. Att, att jag tar in lite <laughs> spännande innehav ja. där för, för att utvärdera dem. Och, och det, det, Jag tycker det är lättare att utvärdera dem när, när de finns i en depå där man kan se värdeutveckling och så där. En bevakningslista. Så, så att, men, men i, i kronor mätt så, så är den lite mindre. då. Men, ja. men det är en... En småbolagsportfölj som jag har döpt till Nordic Small Cap då, det. Så som består av nordiska eh, tillväxtbolag. Jag gillar idén av att det är liksom en liten farmar portfölj. Coachar du de här aktierna då när de går dåligt eller hur? hur liksom bara kastar du ut dem i laget? Ja, det, det är det sistnämnda då. Att det, ja. Är, ja. Har de legat tillräckligt länge och inte levererar, då är det bara direkt. Ja, ja. Men det, och så kanske det kommer något annat spännande som man vill utvärdera. Då, då kan jag ju byta. Ja. Det gjorde jag senast idag faktiskt. Men, och vart byter du in dem sen då? För vart passar även de här nordiska bolagen in? Ja, det beror lite på. Finns det utdelning i bolagen så, så då då, då eh, hamnar de förmodligen i dividend growth, ja. men man skulle även kunna hamna i global future eh, då, då, ja. om, om det är mycket tilt mot tillväxten. Då. Just det. Eh. Men hur mycket jobbar du med aktier versus fonder? Det känns ju som att du lägger väldigt mycket mer tid och mer kapital i rena aktier än nödvändigtvis fonder. Eller hur är Rätta mig gärna hur du Upplägget? Här. Ja, nej, men det, det stämmer. Jag, jag försöker ju köra aktier i så lång utsträckning det går. Jag har en, en liten fondportfölj också. Okay. Men, men den använder jag ju som benchmark. Det, vill säga, det, är den jag, det är den jag ska slå. Ah. Uh, lyckas jag inte slå den över tiden med mina aktiestrategier då kan jag fundera, nog fundera på att kasta in handduken och låta But. index och proffs sköta pengarna via fonder åt mig. Då, så att ja. säga. så, så att jag har valt ut sex globalfonder. Då, som jag, använder som att jämföra mig mot. Och bara globalfonder, inte liksom lokala eller på något sätt? Uh, nej, precis. N när jag utvärderar min lilla småbolagsportfölj, där, då, då, ja. jag, då uh, benchmarkar jag den mot en svensk småbolagsfond. Uh, ah, okay, okay. uh. Så att varje fond där i den fondportföljen är ett benchmark mot någon av de andra? Ja, eller hela fondportföljen som är benchmark. Ja, hela fondportföljen är benchmark. Okay. Kan man säga. Men Den funkar ju bäst att jämföra med den globala strategin. Ja. Småbolagsportföljen får jag utvärdera separat. Så att säga. Du, det är otroligt intressant att bara höra hur du resonerar. Det skulle vara lite kul att få höra så här, hur landade du här? Hur, hur liksom fick du upp ögonen för aktier och investeringar? Och hur har du liksom successivt tagit till den nivån du är nu? För Det måste du ändå förstå också, att du är ju väldigt mycket mer avancerad i ditt strategiresonerande. Du har till och med broschyrer med dig som visar dina aktier. Det är ett härligt sätt att se på det. Du har byggt egna små widgets. Jag vet, jag följer dem själv på hemsidan. Där du kan se hur mycket utdelning och direktavkastning och så vidare. Ja, så vart, vart börjar resan? Om vi börjar i den änden. Ja, alltså. Om man ser till verktyg och så där, så, så jag har jag ju lite bakgrund och så ja. där. Och, och tycker det är kul att programmera vissa applikationer och plus att jag gillar visualisering också. Att, att visualisera ja. siffror och annat. Så, så att det där blev det en bra match då när jag ökade mitt aktieintresse. Mm. Och, och aktieintresset kom väl igång ordentligt när ni när det infördes minikortage helt enkelt. Ja. Så att man kunde handla för små summor. Och just det, det möjliggjorde ju att man kunde bygga såna här typer av portföljer ja. utan att ha många, många miljoner. Ja. Så, så det var väl runt 2014, skulle ja. jag tro. Så, så att nu har vi hållit på ungefär i fem år ja. med, med den här typen av tänk. och så där. Och Det är lika länge som jag har haft bloggen också. Just det. Så det har vuxit fram. Men, men det är kul att du säger det med att visualisera och, och programmera. Du är ju också känd för att ha kanske Sveriges, eller världens bästa, sparkalkylator. Den är ju ett episkt verktyg. Jag har själv använt den många gånger och jag vet att många använder. Uh, och och den är ju liksom, Googlar man sparkalkylator så dyker ju den, den här upp, bland de första om inte den absolut första. Mm. Uh, den måste du vara ganska nöjd med hoppas jag. Ja, ja, men den är jag väldigt nöjd med och det är väl den populäraste inslaget på bloggen också om man ja. tittar på trafik och så där. Så att, och där är jag väl också ja, nöjd med att, att dels förutom att den är väldigt ja, noggrann och exakt och sådär att den tar med alla aspekter av svar mm. också. eller ja, sparande på lång sikt. Ja. För, för, Kommersiella aktörer i alla, ära, men, men eh, ni kanske inte tar med riktigt alla parametrar i de här sparkalkylatorerna som avgifter, inflation Nej. och lite annat då, när, när ni bygger era. Då. Ofta är det för att man vill förenkla så mycket som möjligt. Ja. Du, är, du har ju alla tänkbara variabler som man kan mata in, mixtra med, mm. justera för, för att liksom testa. Se vad det är som händer. Vad får det här för utfall? Mm. Och vad får det över en längre tidshorisont? Ja, så den är ett tips till alla i sommar att gå in och, och mixtra lite med och drömma sig bort. Det mm. är det man kan göra. Man får ju väldigt tydligt visualiserat. Vill man lägga på lite direktavkastning? Hur mycket mer kan det här växa? Mm. Hur mycket kan jag få ut i kronor sen efter några år? Ja, ja precis. och, och det, är väl, det var väl de främsta drivkrafterna som tog fram det där för, för att inspirera ja. folk och förstå den här ränta på ränta-effekten. Men, men också för att kunna synliggöra så att säga, vad avgifter betyder mm. över tiden och så vidare. Ja. och Du säger eh, lite så här kommersiella aktörer. Mm. Eh, det hade varit lite kul att höra också, där du jobbar, där du är arbetssam eh, på Konsumenternas. Eh, många har nog säkert hört talas om dem, men kanske inte har full koll på vad det är. Så förklara gärna lite, vilka är konsumenterna? Vilka representerar ni? Eh, och sen gärna lite, vad, vad är din roll i det bolaget? Mm. Vi är faktiskt inget bolag. Vi är en stiftelse. Ja. En oberoende stiftelse då, som, ger, som hjälper konsumenter i, i försäkring och pensionsfrågor. Så, ja, konsumentvägledning. Ja. Och, och, våra huvudmän är Finansinspektionen, Konsumentverket och branschorganisationerna då, och det är i form av Svensk Försäkring för Försäkringsbyråns räkning. Då. Okay. Så, så att, ja, vi, vi, hjälper konsumenterna och har en, ja, en ganska omfattande webbplats med mycket information och fakta och mm. även verktyg då, så, där man kan jämföra försäkringar och pensioner. Ja, men det här är ju, poängen är ju att det ska vara en oberoende part som mm. hjälper den. Det är en stiftelseform och, och det finns både myndigheter som står bakom det i slutändan. Mm. Men vad är det för typ av verktyg man kan hitta på konsumenterna? För man kan ju jämföra lite allt möjligt känns som. Men det är fokus på lån, pension, sparande. Och eh, vad kan man få för typ av vägledning? Ja Vi, vi har även ganska omfattande försäkringsjämförelser. Också okay, ja. Där ja, I huvudsak mina kollegor. då analyserar bolagens ja. villkor och ställer dem mot varandra i tabellform så att man kan jämföra innehållet. Ja. Vilket är ja, snudd på omöjligt för en vanlig konsument att göra. Då. Ja, det finns så många olika typer och så många villkor och, ja. och så mycket dolda saker. Ja. Ja. så, så, så att det, det försöker vi ja, göra tillgängligt för konsumenterna. Då. Även om de, de blir ganska komplicerade att förstå också. Så, att säga. Ja. så då har vi vår telefonvägledning som komplement till det, då, att, att man kan ringa in till oss vardagar och, och ja, få, få stöd kring ja. eh, våra verktyg men, men även allmänna eh, om man har klagomål på sitt försäkringsbolag eller hur man ska göra om man vill begära omprövning och, och, eller mm. tolka villkor och så vidare. Ja. Men, eh. men som pensionsspecialist, och, och du har en erfarenhet från pensionsbranschen. tänker Vi kan prata lite pensionstips och mm. viktiga medskick som du tycker att lyssnarna och Ja, i allmänhet pensionssparare behöver ha med sig. Mm. Avgifter är ju en sån otroligt viktig sak. Det har du ju liksom visualiserat många gånger med din sparkalkylator att det äter upp så otroligt mycket pengar över tiden. Mm. Så att se till att jämföra. Se till att se om man kan hitta lägre avgifter. Ja, precis. Där har vi ju ett, ett verktyg som heter jämförpris mm. där man kan då jämföra tjänstepensioner, pensionsförsäkringar, kapitalförsäkringar bland annat att och, och se där, där vi har bolagens avgiftsstruktur i, i en databas och så visualiserar vi hur mycket avgifternas betydelse har över tiden och vad det kostar från och med nu tills allt är utbetalt mm. i, i form av kronor då. Så, så att man ja, kan, lätt kan jämföra staplarna då och se vilka aktörer som kostar ja. olika mycket. Då. Men vad är din känsla kring privat pensionssparande? För det är så här, om vi kollar de senaste åren så har man ju minskat subventionering för privat pensionssparande. Det finns fortfarande finns konton men de är inte lönsamma att använda så att många sparar ju privat till sin privata pension. Mm. Uh, tror du att folk sparar tillräckligt mycket? Tror du att man har tillräckligt i pensionskapital via både den allmänna och tjänstepensionen? Uh, och hur mycket är rimligt att man liksom sparar själv i det privata? Ja, Det är ju så väldigt individuellt det där, men där kan man ju med fördel göra en prognos på min pension så man ser ja. vad det allmänna och tjänstepensionen kommer ge. Så att säga. Mm. Och så får man väl ställa det i relation till vad man tror att man har för utgifter när man väl går i pension. Då. Ja. Och Hur långt det kommer räcka och så där. Och sen utifrån det då, så får man väl överväga ett privat pensionssparande. Då. Men jag tycker nog i första hand så ska man kanske spara uh, ja, exempelvis till en buffert. Ja. Ty tycker jag är betydligt viktigare än pensionssparande. Den är ju mer i närtid, men ja. ofta har man ju när man sedan har bufferten. Är, om vi bara kollar på det själv. Du har ju inte, vad du uttalar i alla fall, någon dedikerad strategi för pensionssparande. Ser du alla de här strategierna som en del av din pension? Sen var det någon som var ett pensionskonto. Ja. Hur, hur har du själv delat upp liksom, privat sparande för konsumtion eller framtida konsumtion och pension? Ja, nej, jag, jag har inget regelrätt eh, pensionssparande. För Tidigare hade jag en löneväxling och, och det, det kan ju vara en attraktiv pensionsform för, för om, man har, eh, om man tjänar ja. över brytpunkten. Då. Eh, men, men tyvärr är inte det möjligt för, för alla konsumenter. Då. Men, men annars så Just nu har jag inget dedikerat pensionssparande. Utan nu är det, där fungerar väl den här belånade utdelningsportföljen lite mm. som allt-i-allo-sparande, även om ja. det, det är ju på längre sikt. Med. Men skulle jag vilja så kan jag ju ta utdelningarna varje månad och förstärka min ekonomi. Så att den funkar ja. ju i någon mening som en sorts buffertsparande också. Ja. Äh... Är det lite ambitionen, att den sen ska växa till sig så pass mycket och fortsätta generera så mycket kassaflödet det blir en del av pensionsutbetalningarna. Ja, så, så skulle det kunna bli. För än så länge återinvesterar det, låter du som. Ja, precis. De, den liksom kassaflödesportföljen tas inte ut i dagsläget. Nej, utan det, den rullar ju på. Men, men skulle jag hitta något intressant investeringsobjekt, ja. eh, kanske ett fritidshus eller något liknande, då, då, då är det ju den som, som kommer delfinansiera det. Ah, okay, yeah. Men, men det, det vet jag ju inte om det är, det är näst, nästa år eller om tio år. Så att Nej du förstår jag. Men, men det är också intressant att höra hur du... för lite Som du sa tidigare, din globala utdelningstillväxtfond var ju ändå en gammal tjänstepension. Så att de liksom mixas ihop ganska mycket. Ja, precis. Två av portföljerna är ju faktiskt gamla tjänstepensioner. Så ja. så att det är en del av tjänstepensionen. Då. Ja. Men, men varför har du känner att du har så pass mycket disciplin att du inte nallar på ditt privata sparande. Så är det därför du inte har behövt sätta upp någon superregelrätt struktur. Uh, för annars så, Jag får uppfattningen att många som sparar till pensionen, fast i privata konton, mm. gör ju det kanske med ambitionen att det ska vara i pension. Men mm. sen får man se om det där fritidshuset dyker upp. Mm. Mm. Då gör det det och då tar man de där pengarna. Mm. Men du, du, har inte, du behöver inte låsa in dem på det sättet, känner du? Nej, jag, jag tror att jag är tillräckligt disciplinerad ja. för, för att, för att ja, för, förstå konsekvenserna av eventuella investeringar och, och vad, hur det ser ut pensionsmässigt. och så där. Det, det har jag ju ja. hyfsat bra koll på. Men, men det kan ju säkert finnas en del äh, sparare eller konsumenter så, som har behov av inlåsning. Ja. Men generellt sett så är ju inlåsning inte bra per definition tycker Nej. jag. I och med att det, det kan ju hända saker under livets gång så, som gör mm. att man kanske behöver pengarna här och nu också. Ja. Det kan ju hända tråkiga saker och så där. Så att då är det ju synd att ha låst pengarna. Ja. Men samtidigt är det också synd om man sen står där på pensionsdagen och inte har tillräckligt med finansierat kapital för så att är det. man har kanske varit lite för spendersam. Ja, det är precis. en hårfin balans där. Ja, det, det gäller ju disciplin ja. och. disciplin. Ja, Har man koll på sin konsumtion i allmänhet ja. så, och, så, så, så går det ju att vara. Har du det? Är du sparsam? Lever du väldigt sparsamt? Ja, det är inte direkt sådär. <laughs> alltså, vi... Jag gillar att du är ärlig ändå. Ja, eller allt är ju relativt. Ja. Men, men när det gäller Allmän konsumtion så är jag nog ganska sparsam. Ja. Men, men däremot så lägger vi en, en del pengar på semesterresor och mm. för familjen och, och jag har nyligen skaffat hund, ja. vilket inte är, är något spartips. Nej. <laughs> men fantastiskt på andra sätt. Ja. Så, så att, jag undrar med saker. Men, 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 ja. men du har inte lockats av den här FIRE-rörelsen, av att liksom bryta sig fri och leva så ekonomiskt eftertänksamt som möjligt? Mm, nej, inte, nej. In, inte så. Utan att uppnå finansiell frihet, det, det, det målet tycker jag är ganska tilltalande. Så att säga. Men det här med att gå i tidig pension är, är väl inget jag känner här och nu att, att jag siktar på, utan snarare tvärtom. Jag trivs väldigt bra med, med att ja. sådär. Det är skönt. För en del så... Älskar man den här möjligheten av att vara egen och kanske kunna gå tidigt. Andra älskar att jobba mm. uh, och, och tycker att det är stimulerande på många sätt. Mm. Det, det finns liksom inte någon väg som är rätt. Nej. Men, uh, men är du liksom sparsam ändå och är ganska om, är liksom eftertänksam med konsumtionen? Eller är det, så här, Jobbar du mycket med att optimera intäkter eller utgifter? Eller sätt? Tänker du de privatekonomiska banorna? Eller är du väldigt fokuserad på bara aktier? Nej, men jag, jag, jag har Jag har fört Excel-ark ja. över budgeten sen... Ja, sen Windows 3.1. Okay. Det var nog snudd på innan du föddes, skulle ja. jag tro. Det, ja, ja, så, så det Excel-arket lever kvar än idag, fast i uppgraderad form. Så, så att jag ser över alla, alla tjänster, att, att jag ja. har en prisvärd försäkring. Ja. Ja. Jag är väldigt Kostas medveten när det gäller sånt. Så, så på så sätt är jag ju riktigt sparsam. Ja. Uh. Jag gillar det otroligt mycket. Ja. Du uh, Stefan, du, du är en otroligt härlig karaktär och uh, jag gillar att du är så väldigt dedikerad och uh, så otroligt generös med att dela med dig av både strategier och dina tankar och resonemang kring både investeringar och ekonomi och pension. Uh, och vill man följa dig så uh, gör man ju det privat bäst på bloggen Z2036. Datumet för din pensionsutbetalning? Precis, precis. Just nu har jag en paus då ja. jag ja, har fullt upp med, med valpen hemma. Ja. Men, men annars så finns det mycket annat, eller gamla inlägg som man kan läsa och, och de här verktygen. Sparkalkylatorn, Äm. där kan man hålla sig underhållen. Ja, precis. Den är den, den, ja. Och sen är du som sagt verksam på Konsumenternas. Som är eh, väl värd att surfa in och jämföra både lån och försäkringar och sparande tjänster. Ja, precis. Och få oberoende råd. Ja, konsumenternas.se. Och, och så kan man ju ringa in vardagar 9-12 ifall man vill ha direkt eh, vägledning så att säga med, med mig eller med någon annan av mina duktiga kollegor. Då. Snyggt. Sen ja, hänger man på Twitter, vilket är ett, ja, ett intressant forum för, för aktieutbyte så där, och pensionsutbyte. Så, så finns jag ju där också. Snyggt! Stefan, stort tack för att du kom hit och gästade Sparpodden. Tack så och, mycket. Jag, jag är övertygad om att vi kommer behöva göra uppföljningar där vi kan djupdyka än mer ner i strategierna. Och, eh, tack till er som lyssnar som vanligt. Och, uh, tyck till och dela och uh, se vad ni tycker. Vilken strategi som tilltalar dig bäst och vilka du kanske inte tilltalas av. Så får vi igång lite diskussion. Det är alltid kul. Verkligen. Än en gång. Stort tack Stefan och uh, lycka till med investeringarna framöver. Tack så mycket. Kul att få vara med.